Hej, jag heter Heba. Jag kommer från Irak och jag är här i Sverige från 97. Jag har lärt mig laga biryani från min mamma. Men hon gör det lite på annat sätt än jag gör och hon använder lite andra kryddor som vi har i hemlandet. Jag gör den på tre olika sätt. Jag gör den vegetarisk ibland och med kött eller kyckling. När jag kokar riset och jag kollar, jag brukar inte smaka eller kolla att det är klart. Jag kollar att den har kokat bra. Så silar jag riset och sköljer med kallvatten i botten av som jag kokar spaghetti. Exakt det är samma. Sen botten av grytan lägger jag lite vatten, olja. Så häller jag riset tillbaka och lägger 3-4 hälld kardemumma och låter den i några minuter. Innan jag blandar grönsaker så plockar jag ut kardemumma från riset. Biryani, det är en vanlig mat. Vi kan laga den i vardagen. Och när vi har stor fest eller bjudning. Men jag brukar laga den vid lunchen. Och vi som är från Irak, vi brukar äta lunchen vid 3-tiden. Och jag brukar förbereda för den en dag. Jag brukar göra grönsaker och laga dem innan. Så när jag kommer från jobbet så jag lagar bara risen och blandar alla grönsaker och lagar den. Så det blir lättare för mig för eftersom jag jobbar. Biryani, kryddan som jag hade, det är från Irak och det smakar lite annorlunda än vi har här i affären. Men när jag använder citronsyra, det gör att det smakar lite syr. När jag var här så jag undvikade att använda mycket citron och salt eftersom det är inte alla som gillar. När man lagar biryani, man ska inte ha risen vit. Vi brukar ha den fyllt med kryddor och så här. Man kan göra den två typer, stark biryani och mild biryani. När jag lagar biryani så brukar jag ha rapsolja. Och skillnaden att jag använder lite frysat grönsaker. Men det beror på också säsongen. Ibland använder jag färsk potatis och morot. Men min mamma, hon använder alltid färska grönsaker. När man lagar biryani så det tar upp till 2 timmar ungefär. Om jag förbereder innan. Så det tar bara halvtimme att göra risen och blanda, så det tar inte så lång tid. För mig när jag serverar biryani så jag brukar ha mandel över. Men russinen brukar jag ha den serverar separat. För att det är inte alla som gillar söt med maten. Och vi brukar dricka alltid ayran med biryani. Eller om vi har inte ayran så blir det vatten. Min sätt att göra ayran. Jag har yoghurt och vatten och lite salt. Ibland har jag lite mint men inte alltid. Så vispa ihop allting och man får servera och dricka det med biryani.